Vad hände? Ja, det var väl på... Var det? Fjärde varvet. Som jag hade en fight med Klatowski. Och Klatowski, de lämnade naturligtvis ingen plats. Då, så att jag hamnade ute i balarna. Och var en liten flygresa där. Då, och förmodligen har jag slagit... Ja, jag vet inte om det är skulderbladet som det har fått en smäll. Om det är någon spricka där. Utan, så att, vi får väl se vad som kommer att hända. Jag ska till en läkare nu, Hovelius i alla fall, och det är väl landslagsläkaren i hockey då, så att han får titta på det och avgöra om jag måste röntga det eller om jag kan köra vidare. Sen är du född? 48-03-09. Första i första 93. Men axlarna där opererade jag, det var ju många år sedan. Ja, det måste vara 15-20 år sedan. Sen hade du ju smashat knä någon gång när du var här i... Ja, det var inte 2002 någonting. För, det kan det ha varit. Nej, 95. 95, det var nog... Så var det här med foten, vänster knä och ja, och så rönkade vi armbågen på dig 2001. Det här ledar ju ganska bra det. Det verkar ju som det ledar rätt det där, va? Här har du. Här är det lite. Har du kunnat ligga på en rygg här? Ja då, igår kväll var det lite problem, men framåt morgonsidan då gick det bra. Ja. Och så lyfter du dem igen. Så? Ja. Ja, verkar ju som du skulle ha fått den jävla smällen bara i mjukdelen. Och så tar du bak armarna hit till. Så? Ja. Det här är ju ledkulan och det är det här han är opererad för förut, så att den hoppar ju led. Och nu vill vi bara utesluta att det är något fel här inne i nacken till ledpannan. Så det är röntgen som gäller då? Ja, det gäller en röntgen. Tror du att han kör på lördag? Ja, det tror jag. Det är 95% så att han kör på lördag. Det låter bra. Ja. Jag lämnar det där. Tack. Ja.